Hej och välkommen! Här bakom har vi en nyhet som vi vill visa upp för dig. Okej, det här känner vi igen. En typisk hetsig arbetsdag. Det kommer in mer än man hinner få av, men då finns vi här för dig. Du kan nu snabbt klicka efter hjälp på vår nya portal. Jag ska visa hur. Först öppnar du valfri webbläsare. Skriv in bara posten.app och så välkommen in till vår nya webbapp. Nu har du alla våra tjänster tillgängliga och fler kommer att läggas till. Nu är du redo för att börja boka. Vill du snabbt få iväg ditt paket på ett miljövänligt sätt? Inga problem. Med ett klick så har du nu bokat ditt första uppdrag. Behöver du mer hjälp? Kanske en tavla som ska sättas upp? Klicka så kommer vi och hjälper till. Och skulle det handla om att flytta saker så fixar vi det. Behöver kontoret städas så fixar vi det. Och behöver du att vi kommer förbi och tar dina paket till andra sidan jorden så fixar vi det också. Alla dina bokningar kan du följa här, från början till slut. Det är faktiskt inte knepigare än så. Bara posten.app. Vi ses där!